15:29 eller 14:21. Fabio läser i en tidning att ett hårstrå växer cirka 0,5 millimeter på ett dygn. Han räknar ut att det motsvarar ungefär en meter på 5 år. Hur han räknat? Har han räknat rätt? Okej. Okay. Så har vi 0,5. Multiplicerar med 365. Multiplicerar med 5. Så om jag tar hälften på den. Hälften på 5 så det är 2,5. Multiplicerar med 365. Så om jag höjer den till 3. 3,0. Multiplicerar med. Och sänker jag den till 360. Och då får vi. 0, 18 och sen 1010, 1080 millimeter. Vad säger jag? Ja, det är ungefär. Det är ungefär, ja. Vi kan göra också att vi sänker den till 2. Sen sänker vi den till 370. Och det får vi 67. Nej, det kanske inte. 370. Det var för mycket att höja den. Nej, för lite att höja. Men vi har... Kanske den här är det maximalt då. Det här är 0,14,740 står där. Och det kanske mellan 740 och 1080 då. Så det blir... Väl okej, okay, ungefär en meter. Och som jag har sagt, det här har jag gjort. Men i boken så har de gjort så här. 0,5. Multiplicerar med 365. Multiplicerar med 5. Då har de omvandlat 365 till 400. Det enklaste egentligen. Multiplicerar med 5. Ungefär så. Så får man... Hälften av 400 är 200. Det vill säga 5. Så har vi 1000 millimeter. Det har de gjort. Så har de har bara höjt den, men de har inte sänkt någonting. Jag har sänkt enligt principen att man ska sänka en och höja en. Det är okej. Därför att den här 1000 som de har fått är mellan våran 750 och 1080. Den är mellan där. Så det är svaret som jag har sagt innan i alla fall att det är rimligt att han har räknat rätt.